Nätväck! Vad är det spindlarna använder för att få loss det ur det klibbiga nätet? Jag måste ha den! Sen kommer spindelplågorna aldrig kunna stoppa mig med sina nät igen! Knyck den bara, Carl! Kom igen! Min oktosugare ligger ju precis bredvid! Slå på den bara, så kommer den suga nätväckburken direkt, min boss! Nu tar vi en närmare titt på Doc Ocks uppfinning. Jag fattar inte hur man öppnar den. Ja, jag ser. De står för nära oktosugaren. Kan du lura bort dem från den på något sätt? Sen kan du suga upp min nätväck. Bra, jag visste att jag kunde lita på min listiga lilla Carl. Heja, Carl, heja! Den här stora knappen måste vara strömbrytaren. Ska vi trycka på den? Nej! Ni har rätt. Vi borde vara extra försiktiga med den tills vi listat ut exakt hur den funkar. Wow, vad är grejen med trumbanken nu? Jag vet inte. Det är inte jag som spelar. Skumt. Volymratten var uppskrivad till max. Jag spelar aldrig så starkt. Wow, är det där en av Doc Ocks Octobots? Va? Var? Där! Det är Carl. Vi måste ha burit in Carl med Ocks maskin av misstag. Fånga honom! Ge upp bara, Carl. Du kommer aldrig att kunna fly. Va? Nätax. Carl får träningsrummet och spåra ur. Och han försöker komma undan. Fort, twippa honom. Han är på väg mot labbet. Oxmaskin ligger ju där. Stopp och belägg, Carl. Vad pysslar du med? Släpp den, Carl. Du kommer inte undan. Men, inte schysst. Akta mitt detektivkit. Hörru, med superklippt nätsformen. Nu räcker det, Carl. Snäjd om min egen uppfinning. Hörru, laget, kasta hit nätverk. Kan vi ha nätväcken? Jag behöver den för att ta mig loss. Håll ut, Spin, jag hjälper dig. Snyggt kast, Ghosty. Verkar som Carl vill ha något från nätkvarteret. Och jag vet precis vad han ska få. Häng på, laget. Och sig som en superklibbig nätblob! Dags att kasta ut Carl från nätkvarteret och skicka honom dit den här va. Nu ser vi till att Doc Ocks uppfinning inte orsakar mer trubbel idag! Nära ögat. Är det du, Carl? Har du burken med Spideys nätväck? Jag ser så fram emot att använda den! Jag kommer aldrig någonsin fastna i nät igen! Usch! Superklippigt! Prenumerera för att se fler videor och missa inte Disney Junior för att se alla dina favoritserier.